Björkdal, Hansson Tormund, Tom Nilsson och Pontus Karlsson. Björkdal och Tom Nilsson ner mot första böj. Björkdal upp i ledning. Björkdal i ledningen före Tom Nilsson. Jocke Hansson alltså på tredje platsen. Ja, det går inte att slappna av om man ligger ledningen i det här hitet i alla fall. Ja, det är Björkdal, så kommer då Jocke Hansson på inre där på Tom Nilsson. Men Nilsson orkar dra sig ur. Viktor alltså, Björkdal före Tom Nilsson. Och Jocke Hansson letar verkligen intensivt luckor där på Tom Nilsson. Han vill åka fortare. Nu kommer han in på inne där, ska han kunna orka hänga med. Men han accelererar bättre, och det ser vi, kommer en Pontus Karlsson med sin körningsförsök. Som segrare. Vi kommer att se Viktor Björkdal ta 7 poäng före Tom Nilsson. Jocke Hansson 159. Ska det stämma det där? Vi ser vad fasken det står på 159. Jo.